Herregud, det bara skickar ut vinster i det här programmet. Fantastiskt. Hur har ni det? Jättebra. Ja, man blir glad av det här programmet. Ja. Det är alltid väldigt trevligt att vara här. Ja, men visst är det. Men har ni träffats förut, det här gänget? Nej, nej. Det har vi inte. Men nu så. Ni kan heja på varandra nu. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Bra, då har vi fått en bild på det också. Ja. Men ni har ju en liten lustig sak gemensamt. Vet ni vad jag tänker på då? Nej, nej, faktiskt inte. Nej, jag tänker på en butik som heter Ullared. Ja. Ja. En ort till Ullared, men själva varuhuset. Butiken heter Gekås. Gekås, ja. Ja. Men du, för där har du jobbat. Jajamän. Ja. Det var mitt första riktiga jobb. Vad gjorde du där då? Jag satt i kassan. Jaha. Mm. Vad kostar? Det kostar. Det var väldigt, vi hade inga såna här snabbnummer, utan då slog man ju alla siffror, så det var mycket 9,95, 25, 7,95, 28, 30, alltså ingenting kostar, bara 100. Men när man jobbar så, då kan man nästan alla varor till slut, eller man kan numren. Man kunde liksom nästan vara var bara slå in. Var det roligt då? Ja, det var rätt roligt. Hur länge jobbar du där? Inte, jag vet inte, det är så länge sedan, men det kanske är ett år eller något. Jaha, ja, kul. Ja. Och jag tänker såklart på, för ni har ju då gjort, vad säger man, ledmotivet till Ulla. Är det ni som har gjort det varje gång? Ja. Jag älskar det är jättebra. Och för 2 år sedan så gjorde vi en sån här EPA-dunk-variant på den, och den blev ju streamad flera miljoner gånger. Det kan jag tänka mig alltså. Så den låten får vi leva med. Men ni kan inte gå runt på Ullared utan att bli ett överfallna, tänker jag. Ja, jag är ganska anonym, har känt, men jag var här. Jag håller mig därifrån faktiskt, så mycket jag kan. Men vilken jäkla hit det är faktiskt. Ja, men du ska inte tillbaka till... Nej, men du handlar, bara. Och du handlar? Ja, handlar. Okay, mycket bättre på att handla än att sitta i kassan. Ja, det är inte dumt. Nej. Har vi någon telefonör? Ja, det har vi.